Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på YouTube-kanalen. Idag så hade jag tänkt lira FIFA 17 Futrot för den första gången någonsin detta året. Som sagt, jag har förbeställt FIFA så jag får en draft på lätt varje vecka och jag har fått min nya här nu. Så vi använder den för att komma in i draften helt enkelt. Och det är min första draft någonsin. Jag har sett någon bygga en draft innan, men jag har ingen aning hur ratings och sånt kommer bli. Total ratings, vi kommer inte kunna gå för 190 direkt. Men vi ska försöka få så bra som möjligt. Och förhoppningsvis vinna hela skiten så vi får några bra packs också. Så nu kör vi! Hey! Måste gå in via EA Access nu. Oh, där kommer Cactus 4 droppa 40 spänn! Booja! Flest tycker 4-4-2. Nu kör vi första spelaren någonsin. Rooney, Dembele, Gaitan, Özil och Lacazette. Alla skriver Özil. Alla skriver Özil. 89 rated spelare. Den första vi får någonsin i Futrops. Ganska coolt ändå att säga det. Det är inte varje dag. Det är en gång om året. Till och med. Nästa spelare. Vi börjar längst bak som jag alltid gör. Jag kommer göra det detta året också. För jag, det har gått riktigt bra. Boom! Draxler, Mertens, Summers, Zabaleta och Martial. Ska man ta en Martial eller? Alla skriver Martial. Det blir en Martial. No Mertens in here. Vi tar honom. Nästa spelare. Lewandowski, Messi. Vi får Messi i vår första Futroft. Boys. Jag antar att det inte är någonting att snacka om här eller? Vi har Messi i första Futroften någonsin på FIFA 17. Alltså det trodde jag faktiskt inte. Messi in the squad. Shit alltså, vilken start. Voice crack på den bjuder jag på. Tjena Sweet FIFA Johan, tjena tjena. Varför kör du inte The Journey? För det är offline, det kan man köra sen. 3, 2, 1, boom. Shaqiri, Aubameyang, Gaitan, Torre och Costa. Aubameyang ser väldigt taste ut alltså. Men jag tror inte det kommer gå med kemin. Jag funderar på Yaya Touré. Vi tar en Yaya Touré. Vi tar en Yaya Touré. Nästa spelare. Kan vi få någonting nice? Perez, Quaresma, Van Dijk, Luke Shaw. Inform Felipe Luis. Vi har en inform. Första informen. Fast frågan är om man kör honom eller Perez. För Perez ska man linka med Özil. Riktigt underbart. 125 passar in också. Vi testar en Perez. Vem behöver en vänsterback liksom? De gör ju inte målen då. Boom! Klein, Gonalons, Turan, Monreal. Ofta Turan är inne i mitt fält här förresten. Han hade kunnat linka grymt bra med Messi. Vi kör Turan. Striker. Silver. Honda. Roy Mario, Quaresma, PC och Promise. 5-star skiller, you know. Slänger vi in Messi där istället. Gündogan! Boom! Giroud! Adoris. Vem tar man här då? Vi tar lätt Adoris ju. Någonting nice. Walcott. Not in my opinion. Kanske. Vi får Felipe Luis en gång till. Ta Azpilicueta. Han kan linka ihop till någon BBVA här nu också. Jag tar faktiskt en De Marcos. Jag vill ha en BBVA mitt back här nu. Nurmen lär jag in nu så vill han ju att jag ska ta Moisander. La Liga har vi ju dock. Det måste vi ta. Premier League. Come on. Någon. Nej. Han kan jag faktiskt linka till Özil. Ta den, han är högst ratad också. Målvakt. Trapp. Valdes. Är det Victor Valdes? What? Han ser inte ut så eller? Felipe Anderson. Morata. Kaka. Ja, mittback från Premier League. Savage. Jagielka. Frågan är vilken som är bäst. Nu får du faktiskt hjälpa mig här. Om man kör Savage eller Jagielka. Vi har en La Liga. Vi har en Premier League. Upp till er. Sillesen eller Pantilimon. Finns YouTube All-Star-matchen uppe på YouTube? Jajamän, den ligger uppe på YouTube All-Stars Sverige. The Journey kommer jag nog inte lira idag i alla fall. Vad fick du dina gratis packs? Typ ingenting. Hur känns det spela FIFA 17? Riktigt nice. Så här kör vi. Decent första draften då alltså. Får en fransk tränare. Jag tror det är det enda vi behöver. Jajamän. 100 i kemi.
Premier League dock. Ger bättre. Första footdraften på FIFA 17 är avklarad. Våra bästa spelare, Messi, Özil och Azpilicueta, 184. Decent start, ingen 190, men som sagt, det kan man inte förvänta sig längre. Lär ta ett tag innan vi är där igen och jobbar på de där 190 draftsen. Men 184, bra utgångspunkt faktiskt. Vi har någonting att försöka slå nästa draft. Och ja, det är väl bara att dra in och spela de här matcherna nu då. Och ur direkt. Duarte. Where's the fireworks? Jorginho. Inte ens en rare. Gamberini. Yo, jag sitter här och redigerar just nu och jag ser att jag faktiskt inte gjorde något outro efter den där footdraften. Jag lirade ju som sagt matcherna, öppnade lite packs och åkte tyvärr ut första omgången som jag brukar göra. Men jag tänkte visa er lite klipp här nu från när jag startade FIFA 17 för första gången. Lite innan jag lirade draften, öppnade mina starter packs och så vidare. Lämna gärna en like på min lilla videon så får ni ha det bäst. Peace. 40 passar in efter 5 minuter. Hazard. Nej, han kom inte fram där bakom. Ja, det var ju dåligt. EA. Kan vi få någonting nice? Oh. Det är faktiskt ganska sällsynt. Man packar en drop på lätt. Kom igen nu. Någonting bra. Första packet på FIFA 17. Vi får Pereira. Helt okej stats faktiskt för en högerback. Pereira. Vi får en rare i första packet i alla fall. Kom igen nu, no look. Fast tänk om det är någon som går fram, då måste man ju se det. Borchetti. The Journey kommer inte spela idag. Tre, två, ett. San Jose! Det där var nice. Det där kan man inte klaga på. Sista packet, nose, skip. Tänk om det är någon som walk. Köjt. En legend i alla fall. Hej, ny stadium. Hej, upgrade. Jo, men man kan lira det 10 timmar nu innan. Jag har så redan fått massa. What? Har jag redan klarat 4 av 14. Prispaket lånespelare. Oj, Arias. 84 passar in. Vi ska lira footdraft nu, boys. Vi ska lira footdraft. Det ska vi göra. Kontraktpaket silver. Oj. Draft online.